du sitter här igen. Men då ska jag göra en unboxing. Min goda vän Tammy från USA har då skickat mexikanskt godis. För att, alltså jag kommer säkert ha fel nu, men hon är, jag vet att hon är delvis mexikansk. Jag vet inte om det är halv eller om det är mer eller mindre. Men i alla fall, hon är amazing, så hon har skickat. Godis! Jag är så jävla taggad och det här ska vi unboxa. Jag vet inte, syns. Jag får nog dra bort den här. Sådär, nu syns det bättre. Så jag ska göra unboxing med Mexican Candy. Det ska bli jättekul att testa. Liksom. Jag får visa testar. För det fick jag igår och jag var så här. Wow! Oh my... Vad är det här? La Molinda Traditional Candy. Det är The Real Mexican Carapinado Pakistan Peanut Caramel. Oh my god, nej! Alltså jag älskar verkligen, alltså jag älskar, vad heter det? Gurnötter. Starkt eller om det är sött eller om det är liksom... Okej, då är den här alltså... Den här är inte starkt då alltså. Finns det starkt? Oh shit alltså. Ska det finnas en grön sak också? Sevillanas mini wafers with goat's milk candy. Så jag tror det är våfflor. Jag har fått några stycken sådana, tror jag. Det kan vara att den här publiceras här, de här, men ja. Nej, det var inte våfflor, det var cola. Riktigt god. Så den fick också 4 av 5. Vad är det här? Det står då Squinkles Relenos pineapple flavored hot candy strips with tamarind flavored filling. Oh my god. Jävlar, det var det fan. Jävlar, det var fast där. Ja, fy fan, det var fast där. Jag måste hämta. Gud. De här får... Alltså, jag vet att pappa skulle älska de här. Han älskar stark. Men jag kommer inte att kunna klara att äta de här. Men de har fått 2 av 5. De var goda. Man kände ju att jag älskar dem. Alltså, det var stark. Starkare. Det var lite bättre. Jag försökte med det.
Devil's chewing gum. Oh my god. Spearmint, cinnamon, peppermint och tutti frutti. Så jag känner så slösig. Jag kommer att trycka på dem i flaskgrunden. Gams får 4 av 5. Jag ska tugga mig in. Jag skulle få 3 för att det smakar jag smakat innan. Men jag får 4 på grund av cinnamon. Alltså jävlar vad god den var alltså. Jävlar den här. Pumpkin candy. Jävlar vad coolt alltså. Det ser ut som en sten. Stenhårt. Ska man söka på det här? Det är en sån här hård karamell. Det här är Chiris Rabanal. Nähä. 1 av 5. Oh, läskig det var. Det här ser ut som typ en Twinkie. Men det här är ju inte en liten bas. Den får fan 2 av 5, den var lite läskig. Nej men den var god, men jag vågar typ inte riktigt smaka. Jag är såhär, jag vill inte spotta liksom, om det inte är gott. Men fan, jag kommer käka som fan nu efteråt. Share size, pompatir, Lucas, oh men gud. Flavored, watermelon flavored hot candy strips and tamarind flavored soft. Men va? Varför är det överallt? Det är svinläskigt. Tamarind, så nej. Det är väldigt såhär, oh my god! Har jag sås? Nej. Nej. Det smakar inte på, för då fick jag redan. Den här var 1 av 5, usch. Starkt. Gummy worms, blood crawlers, creaming, crawling in, kamoy, chili, sweet and sour. Alltså jag är ju fan sjuk i huvudet. Alltså jag äter aldrig starkt. Alltså jag typ tål lite mer. Alltså det är jätte strange. Men jag får 3 av 5. Den var god, men var lite såhär läskig liksom. Starkt. Oh my god! Vad sa du? Oh my god, Tammy! Så jag bara, oh shit! Nej. Jävlar vad stark! Ett av fem. Caramello, massage, hard candy.
fan. Och sist men inte minst. En kvartal. Och det är typ chips och så hot sauce. Alltså åh, hot sauce att det går. Flavored corn chips. Oh my god, chips. Och sen så är det alltså en hot sauce. Gilla-knappen och prenumerera för att se mer av oss, så syns vi i nästa video. Hejdå!